Välkomna tillbaka till Gräsklipparmannens verkstad. Alex som filmar och Jakob i verkstaden äter glass. Kolla vädret hörni. Ja. Det är bara spöregnar. Jag vet inte hur mycket man kan se i videon här, men det är bara vräker ner. Det är Gud som pissar är det. Ja, kan man säga. Och du står där och käkar glass. Nej, det är helt otroligt, Jakob. Ja. Men vi kan ju faktiskt visa upp lite här. Innan så var det ju maskiner överallt här. Nu är det fortfarande en del. Men det är lite bättre nu. Här är lite som ska rensas. Vi har ju tyvärr inte hunnit med det överhuvudtaget. Men... Det är lite skit borta. Bordet är rensat här. Ja, bordet är halvt rensat. Bänkarna är rena. Ja. Det har kommit lite nya remmar där. Ja, det får ju Nicke se där på måndag antar jag. Eller om man kollar på filmen. I övrigt så tycker jag att det har blivit väldigt fint där som är gångar och allting här. Och allting är uppradat och det ser fräscht ut helt enkelt. Alltså det ser kaosigt ut, men man kan inte förvänta sig så mycket bättre när det är så många maskiner, va? Men det är inte kaos utan det är ändå uppradat på bästa möjliga sätt. Det är bara att det är mycket helt enkelt. Så Nicke kommer jag jobba när han kommer tillbaka i alla fall. Alright, den här videon blir absolut inte som det var tänkt, men ja, i alla fall det blir nog bra i slutändan. Jag tänkte, så här ser det ut när man lämnar allting. Mörkt, dystert, ensamt. Ja, det är väldigt tragiskt. Man ser bara fram emot morgondagen, va? Träffa folk igen och allt vad det är. Så att, nej, det är faktiskt väldigt tråkigt att lämna verkstaden så här. Men det är skönt att vara inne nu när det ser ut så här ute. Jag vet inte om ni kan höra att det bara vräker ner, men allting är dyngsurt nu, mobil och hela jävla kittet. Får lägga lite på sidan där bara. Den här bilen är lite halvseg ibland, men det går bra. Så tänkte jag visa rutten hem till mig då, tänkte jag säga. Vad jag genomgår varje dag. Eller på tal om det genomgår varje dag. Jag har ju faktiskt inte haft det så här bra som jag har det nu. Jag bodde ju uppe i Stockholm tidigare. Eller ja, utanför norr om Stockholm då, för att vara exakt. Norrtälje hette min hemstad. Och ja, ni undrar ju liksom kanske hur jag hamnade här mitt i då Fjärås med Gräsklipparmannen. Historien är samtidigt sorglig men samtidigt väldigt vad ska man säga, ljus om man säger så. Kan vi börja med att min uppväxt generellt har inte varit lätt. Det har ju min far, alkoholist, och morsa levde ju i depression och grejer. Så att det var ju inte mycket hembesök av vänner eller någonting sånt där, va. Någon hobby hade man ju inte direkt råd med. Han söp ju bort alla pengar. Så att nej, det har varit väldigt tråkigt om man säger så i barndomsmässigt. Så det som räddade mig då, det var ju att jag började spela väldigt mycket. Så jag var ju väldigt bra på tv-spel, dataspel, allt möjligt, va. Så att det löste sig lite i det i tonåren där ett tag. Men man växer ju upp, behöver ett mer stabilt jobb och grejer. Jag var ju väldigt då asocial, för du vet, ja, men man var instängd hela tiden. Det jag gjorde var ju möjligtvis att kunna spela och bli bra på den grejen, va. Så att vänner och grejer, det
Och det sociala, det försvann liksom på något vis. Väldigt tungt var det. Och hur ska jag förklara detta? Shit alltså, jag blir lite känslosam här. Nej, men på den vägen är det. Man kommer upp där i tonåren och allt vad det är, va? Skolan gick ju åt helvete. Jag kunde inte koncentrera mig så mycket. Fick även ett basebollträ i huvudet där i 15-16 års ålder. Så att det var väldigt svårt för mig att komma ihåg saker. Eller det blev mycket svårare. Så att jag har ju minnesproblem så det heter duga. Jag var ju för sig väldigt duktig i schack också. Tävlade överallt och SM och jag har varit med i varenda tävling från det man var. Ja, jag började ju spela när jag var 5 ungefär och så slutade jag då efter basebollträet ungefär något år senare där. Så, tävlingar har jag varit med på så ja, jag kan inte ens förklara alla. Jag skulle få sitta här hela dagen. Men man märkte snabbt där att det var något minnesproblem, va? För att jag förlorade ju matcher på tid helt plötsligt. Och det var väl så jag kom fram till att det var någonting som inte riktigt stämde emot förut. För det var inte så att jag fick basebollträt i huvudet och sen smack. Nu har jag glömt saker, utan man fick ju känna av stegvis. Och med tanke på hur mycket schack jag spelade och grejer, va? Så nej, jag satt ju där och räknade på samma drag om och om igen. Och jag märkte att jag glömde bort vad jag räknade först hela tiden. Så det var ju första symptomet. Andra symptomet var ju faktiskt sen när man började träffa lite folk och man dubbelbokade datum och sånt där, va. Så att jävlar vad det räcker här. Fan, jag kan knappt köra här tänkte jag säga. Men ingen fara, det går bra. Oroa inte för mig. Nej, så att det var väl så jag började märka att jag hade de här minnesproblemen då. Fick ju träffa läkare och skit som bedömde att det här kommer inte bli bättre, men det kommer inte bli sämre heller och lite sån här halvdana besked, va. Så jobb var ju naturligtvis väldigt svårt för mig att få liksom med de här problemen. Dessutom. Så att först var jag ju asocial och sen var det ju då minnesproblem. Så att och sen var det lite depression också. Jag hade inga pengar liksom, så att jag menar jag levde på liksom mellan 3 och 4 tusen i månaden efter hyra, internet, ja ni vet det här vanliga. Så att nej, det var ju faktiskt väldigt tufft. Och jag gjorde ju såna här olika rehabiliteringsgrejer. Så jag fick ju lära mig att bygga äppellådor och komma i tid. Och du vet, man fick bara visa att man var arbetsduglig helt enkelt. Men problemet var att rehabiliteringen som jag gick på först, den var ju 3 timmar bort enkelresa ifrån där jag bodde. Så då skulle man ju ha råd att ta sig dit också. För det fick man ju inga pengar för. Så det var ju lagom intressant. Så det är klart att jag kunde inte gå på allting varje gång då. Så det... nej. Sen fick man ju sen var det väntetid då efter det. Vart det nya neuropsykiatriska utredningar och skit, va. Just för det här med minnet och grejer, va. Och då ville de kolla att det var andra grejer som kanske låg bakom. Och det kom man ju fram till att det inte gjorde direkt. Så att det var ju liksom smådrag av vissa saker. Men det var ju inte så att det kunde bli stämplat som autism eller ADD eller någonting så här. Utan smådrag helt enkelt från lite varje grej där. Vad jag förstod det som. Och det hade ju hjälpt mig lite mer om jag faktiskt fick någon typ av diagnos. För då sa Arbetsförmedlingen det att då kunde man ju få något som heter särskild hjälp och grejer.
Men det hade jag ju inte rätt till. Så det var ju bara att söka jobb som vilken Svensson som helst va. Även fast jag hade den här minnesproblematiken då. Så det var ju bara att fortsätta och vara deprimerad och sådär. Och ja, jobben kunde inte vara hur långt ifrån som helst heller. Jag menar, jag bor ju liksom inte mitt i Stockholm heller. Så det var ju liksom en liten bussresa och sådär in till stan och grejer va. Bussarna gick ju hela tiden men jag hade ju inte råd att ta dem. Men hade man fixat ett jobb så det är klart att då hade man ju prioriterat det före någonting annat va. Skita internet eller vad fan som helst va. Nej, så depressionen fortlevde. Arbetsförmedlingen tog ju inte emot mig. Ja, det var bara så. Och sen träffade jag ju då den här sambon jag lever med nu. Och det förändrade ju allting. Min mor gick ju tyvärr bort samma år där. Så att när min mor gick bort så bestämde jag mig för att ja, men då kan jag ju flytta till henne då. Nu finns det ju ingenting som håller mig kvar där borta i Stockholm. Så hennes föräldrar då hjälpte till och med flytt och grejer. För jag hade ju som sagt inga pengar. Så de ställde upp till 110%. Hur underbara som helst. Min syrra och hennes sambo hjälpte faktiskt till också att köra grejerna då. Eftersom att jag hade inte körkort på den tiden. Så jag kunde inte köra något eller göra något speciellt på det viset. Så jag kommer ner här. Bor här i 2 år. Fortfarande lite samma problem med arbetsförmedling och allt vad det nu är va. Man får skriva in sig på nytt och göra nya grejer och väntetid och gud vet allt som det är för många andra då, kan jag tänka mig. 2 år senare, ungefär give or take, så får jag förfrågan från man kan säga någonting som tillhör arbetsförmedlingen som hjälper till att få folk dit. Jag vet inte vad det heter. Men det var också någon typ av rehabilitering kan jag tänka mig. Och då sa de där att jag fick skriva ner 3 alternativ där jag ville praktisera. Och jag tänkte, jag bodde ju väldigt nära ICA men jag kände att nej, alltså jag har ju varit ifrån människor så himla mycket så det kan jag nog inte klara av. Sen var det en annan butik nära mig som gjorde mattor och grejer men jag kan ju ingenting om mattor överhuvudtaget. Så det var ju inte heller intressant. Men 3:e alternativet det var ju då Horreds lantmanna som jag gick förbi där någon gång när jag hade hunden och så här. Och tänkte jag, ja men fan, jag vet ju ingenting om lanthandel eller någonting men det såg himla mysigt ut på utsidan och grejer. Så jag tänkte, ja men jag skickar in att Horreds lantmanna, där vill jag vara som första alternativ då. Och de hade ju så mycket att göra där så att i början. Så att det tog ju lite tid innan jag fick något svar ifrån, eller rehabiliteringen fick något svar därifrån. Men jag sa det är värt att vänta. Så jag var jävligt envis. Vi väntar. Så det gick väl ett par månader eller någonting sånt där till. Och då fick de äntligen tag i Rebecka där då, som skötte allting med intervjuer och människor och gud vet allt vad det var. Så att jag fick träffa slipparmannen kan man säga, Nicke och Rebecka där. Och det var ju det bästa som har hänt mig då. Jag var ju som ett nervvrak i början. Jag orkar ju knappt någonting. Jag skulle jobba ett par timmar i veckan. Liksom. Vi säger 2 timmar på måndagen. Och sen 2 timmar på torsdagen till exempel. Efter de 2 timmarna som jag var där, jag var ju nästan färdig va. Men sen så stegvis så orkar jag lite mer och mer. Det vart lite mer kött på benen om man säger så. Jag trivdes ju som tusan där. Tanken var ju att jag skulle bara göra en sak. Samma grej hela tiden då. Eftersom att det var ju... Jag trivdes med att ha det så. Eftersom att det blir svårt för mig att komma ihåg saker. Om det blir 4 eller 5 uppgifter va, som ska göras. Så att det blir ju oftast ett problem. Men så var det ju definitivt inte kan jag säga. Sådär, nu är jag äntligen hemma. Stegvis var det ju liksom att man fick mer och mer ansvar, mer och mer uppgifter och så här. Fine, jag glömde ju bort en hel del. Ingenting gick ju perfekt i början, det kan jag inte påstå. Men man lärde ju sig. Och
Ja, på den biten är det. Så nu vet ni ju hur allting funkar. YouTube-kanal, det är jobb, det är... Jag har lärt mig så mycket om allting med robotar och så här. Så tack och lov att jag var lite teknisk från början då. Annars hade det nog blivit ett stort problem. Och ni som ville veta hur min sambo ser ut, så här sitter hon. Hej hjärtat! Vad gör du? Du är med på YouTube? Nej. Jo. Oj. Hon är lite kinkig men... ja. Nej men sådär så hon ut i alla fall. Hälsa. Ja. Nej så att... vad skulle jag säga nu då? Ja just det, jag har ju flyttat hit nu närmare jobbet faktiskt. Det tog väl 10 minuter någonting att åka hit. Så... För det är synd att det regnar så in i helvete men... Vi börjar ju få klart med lite saker i alla fall. Det ska absolut inte se ut så här som det gör nu. Utan vi har ju bara satt... Det här är någon jävla bord som vi fick faktiskt häromdagen. Så det ska vi byta ut mot det bordet tänkte jag säga. Nej men vi ska ha det som soffbord helt enkelt. För just nu äter vi och kollar på tv då. Och där är min färg-tv som Jakob alltid nämner. Fan. Det är jävla rolig han. Så jag vet inte... Här är katten, lilla Hades. Han följer alltid efter mig. Jag vet inte varför, jag får alltid flytta på honom överallt. Och jag gör ju allt som man inte ska göra med en katt. Men ja, han följer efter mig ändå. Jag är inte elak så mot honom, men jag väcker han och jag flyttar på honom och jag håller på så här. Fan, vi har inte fått upp allting än. Alltså det är mycket, den här ska ju förresten tillbaka till jobbet. Så Nicke, den här kommer du få tillbaka. Jävla hottentott-grejer. Men det ser lite halvkaosigt ut och så är fortfarande tyvärr. Men det har varit så mycket grejer. Jag kan inte ens förklara hur mycket grejer det har varit. Så att nej usch. Hjärtat, kattlådan. Den ska fixas. Lite pant och grejer. Fan, alltså jag vet inte. Nu har vi tvättat här nyligen och så här, men alltså i stora hela så alltså det är ju fina ytor liksom. Det är bara att det här har ju blivit så jävla trångt nu när man inte vet vad man ska göra med grejerna riktigt. Så vi får ju fixa lite mer möbler faktiskt som kan göra att det faktiskt ser okej ut. Nej, så jag hoppas att ni inte blir allt för jävla illamående. Ja. Nej, men det har varit en väldigt spännande resa för min del tycker jag. Och jag kan inte ens säga med ord hur mycket jag har uppskattat Nicke och Rebecca för deras tålamod med mig. För jag menar, det kan inte ha varit lätt i början. Alltså jag förstår ju det. Alltså det är någon snubbe som väger, ja, men som Nicke säger, 30 kilo. Tittar ner i marken så här. Du vet, svårt liksom med allting i början. Till... Ja, jag vet inte, jag har fortfarande lite problem att visa mig i kamera och grejer. Men utöver det så ser ni mig i verkligheten. Kom fram, prata, inga problem. Det är bara att snacka på. Jag är bara så jävla kamerasjuk tänkte jag säga. Nej, men jag har inte så mycket mer att visa sådär. Liksom, fan, jag har inte kommit så långt. Så att... jag får helt enkelt önska er en trevlig fortsatt vecka och helg och allt vad det är. Det är snart helg här i alla fall. Det är torsdag idag i alla fall. Så att ja. Så glöm inte plingelingklockan som Jakob brukar säga. Prenumerera och allt det där. Det är gratis så att det är inga bekymmer. Så tackar Alex för sig. Så får ni ha det så himla underbart. Och Rebecca, Nicke, ni är så jävla underbara. Alltså, jag ser verkligen fram emot till att ni kommer på måndag. Hej då allihop. När solen går upp börjar allting om. Ni visar vägen dit drömmar får blom. Rebecca och Nicke, ni ser vem jag är. Med öppna hjärtan finns ni alltid där. Ni leder med kärlek, ni leder med tro. Ni skapar en plats där alla kan bo. Ingen är för liten, ingen står kvar. Ni ser det bästa i alla ni har. Och Rebecca och Nicke, ni tänder ett ljus, ni fyller våra hjärtan.
förändra världen nu. Ni bygger framtiden med omtanke och skratt. Gör mörka dagar till stjärnklara natt. Som chefer är ni förebilder varje dag. Ni får oss att känna att vi hör till er natt. Ni tror på människan, ni tror på varann och hjälper oss vidare så långt som ni kan. Vi sjunger högt så alla kan förstå. Hand i hand bygger vi ett land med något starkare än ett familjeband. När solen går upp börjar allting om. Ni visar vägen dit drömmar får blom. Rebecca och Nicke, ni ser vem jag är. Med öppna hjärtan finns ni alltid där. Ni leder med kärlek, ni leder med tro. Ni skapar en plats där alla kan bo. Ingen är för liten, ingen står kvar. Ni ser det bästa i alla ni har. Och när någon tvivlar lyfter ni dem upp. Visar att hoppet aldrig ger upp. Och Rebecca och Nicke, ni tänder ett ljus. Ni fyller våra hjärtan och lyser upp varje hus. Ni ger alla chansen till ett bättre liv. Med kärlek och värme, steg för steg framåt. Ni är starka tillsammans. Ni visar oss hur att ett öppet hjärta kan förändra världen nu. Ni bygger framtiden med omtanke och skratt. Gör mörka dagar till stjärnklara natt. Som chefer är ni förebilder varje dag. Ni får oss att känna att vi hör till ett lag. Ni tror på människan, ni tror på varann och hjälper oss vidare så långt som ni kan. Vi sjunger högt så alla kan förstå att världen blir bättre när kärleken får råd. Ett steg i taget, hand i hand. Tillsammans bygger vi ett bättre land.